Ja, auch. Ich höre weh. Hängen wir uns cool, oder noch? Ja. Vad säger du, Affe? Går du vidare imorgon? Hoppas det. Jävligt kul bana. Ja, jag tror på dig. Vad säger du? Den här banan är 1200 meter. Är det här mer sprint än den i Falun som är 1700 meter? Ja, vad fan. Är det det? Det är mer sprint fast kortare. Det är konstigt. Ja, visst. Hej. Hallå. Är du med på tv nu? Ja. Trevligt. Jajamän. Hoppas att du tar med det där i materialet. Självklart. Nej. Inte försvinner ut i... Den här vloggen är osensurerad. Ja, då har vi genomfört lite fartåkning här. Nu ska vi varva ner oss. Så att vi inte blir överarbetade en dag som denna när vi har suttit i bil hela dagen. Fan, idag. Ja, herregud. Upps. Ska man upp och få lite finåkning. Precis. Ja, första dagen för år. Där ja, man inte har jacka på. Det är underställ eller väst. Men så är det också 22 mars idag. Ser du på tiden? 21 mars är det, sorry. Ja. Imorgon är sprint. Torens höjdpunkt nästan första dagen. Ja, för er som kan åka sprint, ja. Själv åker jag ut i prologen antagligen. Som vanligt. Nu är loggen här. Härligt. Tja, tja. Båda snabbt större. Nej. Själv satsar till lördag och söndag, nu är det klassiskt. Stänger fredagen här. Ses på stadion imorgon. Hallå, då är det fredag. Men nu regner, då börjar jag sprint här. Snart om en... till målet. Och 35 minuter på kanske. Nu ska vi ta er ut och intervalla lite. Jag vet inte om man hörs för spiken här. Väst och så fruktansvärt. Tack för de andra två. Jag går runt med den spänsliga människa jag är. Nu blir det spännande. Så... ja, det är bara att värma upp. Jag börjar dra ihop det här. Jag har 10 minuter kvar nu. Vi får se. Pushat upp pulsen igen. Ja, nästan hur låter det här. Uppvärmningen. Det låter bara för mig att köra här. 1200 meter sprint är en riktig sprint. Som sa igår. Det var kul där. Det är en spånad film här. Vi har lite folk ut på morgonen så kanske vi får lite därifrån. Vi får se, annars ses vi i mål. Så den här går och håller ihop eller hur fan den ens funkar. Men jag håller den så är det i alla fall så får vi se. Det är bra Carl! Kom igen nu Carl, det är bra! Carl! Här blir åkningen bra det. Nästan. Ja, det är helt sjukt läckert. Bara få testa banan här. Inför morgondagen. Och njuta av vädret, bygga bränna. Och försöka göra oss av med sprintloppet här. Blir det bra? Alltså, det var trist att höra. Jag tycker du är jättesnygg, Andreas. Riktigt rolig bana. Hur som helst, sprint då. Tycker jag att det var en... Det var ganska länge sedan jag fick till tekniken så bra. Hej David!
Längs han fick till tekniken så bra på en sprint. Även om farten kanske inte riktigt fanns där idag. Du får ändå vara nöjd med det. Se fram emot morgondagen istället. Hur gick det för dig, David? Ja, det fint. Bra. Slog ju viker. Ja, hur mycket då? Jag slog inte dig idag. Fast det var ju tajt. Tajt. Jajamän. Tajt var det. Hur långt före var du för viker då? Ja, det är det. Sju. Sju tiondelar. Ja, du håller ihop i stan. Hur mycket för mig var du då? Ja, 1,5-2 sekunder tror jag något sånt. Alldeles lagom på en 1200 meters bana. Åh herregud. Nej, nu åker vi klart det här. Så bollar vi det här vidare helt enkelt. Ja, dag 2 här i Kalix. Det är klassiskt. Det klister. Men det är väl det är sånt som vi är duktiga på i stan. Får man säga. Det blir vitbelag idag, så det är spännande att se hur de går här. Känns bra när jag testar förut, så får vi se om de gick ganska jämnt med mina vanliga. Nej, vi får se. Lite styvare spannet är de. Hur som helst, lite underbemannade på ledarsidan. Det blir mycket att vi får alla själva här nu. Det är så nog andra har vi gjort innan. Ut och värmer nu lite med att pulvret ligger och sätter sig på skidan. Det är smart in och fixa klart det sista här. Sen är det race, 10 km klassiskt. Det finns det här. Det är bra David, kom igen. Det är bra Carl, kom igen Carl, det är bra. Kör på nu, det ser bra ut. Det är bra Carl, fortsätt nu, det är bra. Kör på nu, det är bra. Kom igen nu. Bra för. Det är bra Carl. Kom igen Carl. Det är bra Carl. Kom igen Carl. Kom igen, häng i dig där. Det är bra Carl. Kör på nu. Filma Ask och sen är så här trött ska man vara. Varför ligger du ner på marken Ask? Jag har stått upp för länge. Du har inte rejsat idag alltså, du har bara stått upp. Ja. Ja, Genix. Hallå ja. Vad säger ni om dagen? Ja, oh, det var en härlig dag. Ja, nu skiner solen också. Ja, ask kan sveva på moln och ja. Det är härligt att se. Gott. Jag kom hit och satt bara där och snackade och såg inte att han satt på ask. Jag undrar, nu har han blivit mer galen än vanligt här. Han har en bra stol. Ja, visst. Ja. Nej, okej, man ska ta hjälp oss. Hur skulle du låta idag när du kommer ikapp mig? Hur skulle låta när du kommer ikapp dig? Ja. För då kommer det gå i spår. Ja. Ja. Vi får se om jag kommer i mål idag. Klart, kommer i mål. Det kommer du lösa. Du har hela dagen på dig. Vi behöver inte flytta från boendet förrän imorgon. Nice. Kan åka till imorgon lyftan. Vi hämtar dig här imorgon. Ja, nej, vi axlar till idag. Det är det. Och känns lite sen på morgonen här. Men nu börjar det ordna upp sig. Nu ska vi gå och dricka vatten. Det är 20 minuter kvar kanske. Tror jag något sånt. Vi går ut lite mitt i smeten där. Har David den 15 sek bakom mig. Det blir spännande. Drygt timing kvar till start. Nu får Harald ta över här. Jag är redo Harald. Valla borttagan. Gött. Ses i spåret. Det är bra Carl! Det är bra Carl! Kom igen Carl, det är bra! Det är bra Carl, kom igen nu! Se bra ut Carl, kom igen nu! Det är bra Carl! Det är bra Carl! Se bra ut, sista biten nu, kom igen nu hela vägen i mål, det är bra Carl! Jag summerar ju av loppet. Tungt idag var det. Det var, han ligger i bakluckan på min bil annars. Kan du ta mitt där? Fast väster kanske ligger något. Ja, kanske. Vågar jag öppna den här? Ja, gör det. Det var snäll.
se vad som händer. Sanningens ögonblick. Nej, men det var segt. Gick ut i ingenmansland där. Och sen blev det för långt upp. Och för nära bak till för att hålla undan där. Så jag försökte jaga i 4 kilometer typ. Sen gav upp och väntade in Davids klunga. Då blev jag två i den klungan till slut. Slog Talbom i alla fall. Ja, det är bra kört. Intern fight mellan oss så. Nej, men det var tungt. Vi bara laddar för 5 milen. Nu gör den av. Ja. Kanske. Nej. Det är den inte. Vad var det för dig då? Steven Spielberg, a.k.a. Harald Ekenberg. Stabilt. Ja. Det har gjort en bra helg. Ja. Killen är inte ens junioren, ska vi säga här också. Han har redan gått vidare i sprint. Han har tagit poäng på distans i juniorkuppen. Gjort en stabil insats på stafetten då. Du är 31, okej. Ja, exakt. I min värld är det förbannat bra ändå. Och nästa år blir killen junior. Imponerande. Alfreds kusin för övrigt. Glada saken. Ja. Vad är det för dag idag? Måndag är det. Måndag morgon. Och vi ska, eller måndag förmiddag. Vi ska lämna Kalix. Och ta oss till Gällivare. Där väntar 5 mil. Ja, då får vi det sista här. Sen drar vi. Så vi gör så här. Snabb sammanfattning av gårdagen. Tröja start. Var egentligen lite seg hela dagen. Men ja, för dagen i alla fall så pikar väl under själva loppet. Så det var bra. Men nu lägger vi det till handlingarna. Laddar 5 mil. Och minitor i Gällivare. Och så kör vi.